Hej och hjärtligt välkommen till del 24 av Jag spelar LeChuck's Revenge Monkey Island 2 Special Edition. I den förra delen så pendlade vi mellan Scab Island och Booty Island för att få tag på nyckeln till den här kryptan. Och vi fick tag på nyckeln genom att vara lite taskiga mot Stan. Det var det värt, för här har vi nyckeln som går till kryptan. Stan's Cozy Crypt, a place to spend eternity, not a fortune. Och det är ju sant att när man väl är död så är man död, och då spenderar man evigheten i en kista eller i en urna, eller i detta fallet i en krypta. Och det är ju Rapscallion som ägde en korvkiosk som dog i en eldsvåda. Eftersom jag har spelat detta spelet tidigare så vet jag att han vilar i just den här kryptan. Om man inte vet om det så kan det ju faktiskt vara svårt att lista ut hur man ska få tag på den här fjärde och sista kartbiten. Jag minns inte riktigt hur jag listade ut var man skulle finna den fjärde kartbiten när jag var liten. Men på något sätt så lyckades jag med den bedriften, och jag brukade alltid, första gången som jag, första genomspelningen av Monkey Island 2, så väntade jag till sist med att ta just den här kartbiten, eftersom jag tyckte det var läskigt med den här kyrkogården. Och jag var medveten om att jag var tvungen att ta mig in i den här kryptan för att få tag på den fjärde och sista kartbiten. Och jag drog mig från att göra det, för jag var lite rädd, måste jag säga, för att få reda på vad som fanns i den här kryptan, eftersom jag tyckte att det var läskigt just här på kyrkogården. Och det har jag ett väldigt bra minne ifrån, om man säger så, just vid den första genomspelningen. För jag har pratat lite om den här kompisen sedan tidigare, som jag fick spelet ifrån. Och det var, vad kan det ha varit, 91 eller 92 kanske, någonting sånt. Så det var vinter. Nej, 91 kan det inte ha varit. 92 måste det nog ha varit. Vinter 92 förmodligen. Eller vinter 91. Spelet kom 91, så förmodligen var det väl antingen början av 92 eller slutet av 92. Men i alla fall så var jag och ett gäng kompisar i pulkabacken i min hemort.
Och det var snö och vi åkte pulka och hade det väldigt roligt. Och jag och den kompisen som gav mig det här spelet pratade om Monkey Island och om hur långt vi hade tagit oss och så. Och då berättade jag om att jag trodde att den fjärde och sista kartbiten fanns i den här kryptan, för jag hade funnit alla de tre föregående kartbitarna. Så den enda kartbiten som återstod, det var den i den här kryptan. Men jag drog mig in i det sista från att bege mig in i kryptan. Och när vi pratar om det så hade jag ännu inte öppnat kryptan, trots att jag visste hur jag skulle ta mig in och att jag förmodligen skulle få tag på den fjärde kartbiten här inne. Vi pratade om det i alla fall, och då bestämde jag mig för att jag skulle ta mod till mig sen när jag kom hem och öppna kryptan för att se om jag kunde finna kartbiten. Så ja, det var väl en ganska lång anekdot angående det. Ja, jag tror att det var sportlov faktiskt. Det var nog sportlov 1992. Kan jag tänka mig, när vi åkte pulka. Jag är inte helt säker, men jag tror att det kanske var på sportlovet 1992. Men nog pratat om det. Nu har jag återigen samlat mod till mig att ta mig in i kryptan. Så det tycker jag att vi gör genom att använda nyckeln här i dörren. Och ja, nu fick vi upp dörren och kan således ta oss in i kryptan. Och ja, som jag misstänkte när jag var liten, så är det väldigt läskigt här inne. I alla fall för en liten kille som jag var vid den tidpunkten. Nu är det ju mycket bättre grafik än vad det var när jag spelade, för då var ju allt pixligt. Men man såg ju ändå att det var ett par ben som hängde ut här från en kista. Och man såg ju även att det var en massa kistor samlade här på marken. Man såg även att det var ett skelett här som Anna hängde ner från en kista. Och jag tycker inte att det är lika läskigt längre som jag tyckte att det var första gången som jag gick ner hit. Men visst måste man väl ändå säga att det är läskigt här nere. Ja, vi kan väl börja med att titta på fötterna här som hänger ut. Talk about your slipshod internments. Det var säkert ett skämt där, men det förstod jag inte riktigt. Talk about your slipshod internments. Okej, ja, det är säkert ett jätteroligt skämt. Jag förstår det dock inte riktigt. Kan man kittla fötterna, tro? No way. Pick up feet. That might bring them all down. Pull. No way. That might bring them all down. Ja. Det är klart att drar Guybrush i fötterna så kommer väl hela kroppen att rasa ut. No way. That might bring them all down. Vi har ju dock faktiskt, jag kom på den här idén nu. Vi har ju en fjäderpenna. Där har vi en fjäderpenna.
kanske att man kan använda den. Nej, det kan man inte göra. Jag tänkte kanske att man kan använda den för att kittla den här kroppen under fötterna. Nu är det ju inte så stor idé att göra det, eftersom en död människa eller en död kropp inte har några känslor så. Så den skulle ju ändå inte känna att man kittlar den under fötterna. Så ja, det var bara en liten idé som jag kom på nu som inte fungerade. Ja, nu har vi ju ett antal kistor här. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 kistor som vi har att titta på. Och i en av de här kistorna så ligger Rapscallion ja, nerlagd, eller om man ska säga. Och ja, det kan ju vara lite svårt att veta vilken av kistorna han ligger i, så vi får helt enkelt titta på dem. Old Bill the Acrobat. He lies in here dead. He died like we buried him. Propped up on his head. Ja, då fick vi reda på i alla fall att Rapscallion inte är begravd i den här kistan. Kan han ligga i den här kistan då, tror jag? It's inscribed with a quote. Happiness is a warm manatee. Ja, där fick vi inte reda på vem som ligger i kistan, utan där fick vi bara reda, eller inte, vi fick inte reda på någonting alls. Vi fick läsa en ett citat. Nu vet jag ju sedan tidigare i vilken av de här kistorna som Rapscallion ligger begravd i, för det ändras inte från gång till gång. Men bara för skojs skull så tar vi och kikar på resten av kistorna. Kiss me, I've got scurvy. Ja, och där fick vi ännu ett citat. Darg! Violets are blue, roses are red. We're coming aboard. Prepare to eat lead. Mm-hmm. Och den sista kistan då? Mouthwash? We don't need no stinking mouthwash. Ja. Vi blev ju inte mycket klokare. Oj. Vi blev ju inte mycket klokare av att läsa på kistorna. Ska vi då behöva öppna varenda kista här? För att se i vilken av dem som Rapscallion ligger i. Ja, det skulle ju kunna vara en lösning. Problemet är att vi vet ju inte hur Rapscallion ser ut. Så ja, vi kan ju se om man kan öppna en kista. Och det kan man göra. Här finns det ju aska bara. Ooh, looks like human ashes. Ja, det är ju aska från en människa. Men vem tillhör askan? Det är ju det som är frågan. Nu öppnade jag dock fel kista egentligen. För det var den här kistan som jag kanske borde ha öppnat. I don't think there's anyone of interest in there. Nej, just det. Och det svaret får vi på alla kistorna. Jag hade faktiskt för mig att Rapscallion låg begravd i denna kistan här. Ja. Rapscallion ligger faktiskt i den här kistan. Och det får man reda på genom att läsa i en av böckerna som vi lånade i biblioteket. Och det är nämligen den här boken, Famous Pirate Quotations. Famous Pirate Quotations. Happiness is a warm manatee. Old Skunk Eye. Kiss me, I've got scurvy. Barney Gout. Darg!
Commander Buttonhead. Violets are blue, roses are red. We're coming aboard. Prepare to eat lead. Fester Leech. Mouthwash? We don't need no stinking mouthwash. Rapscallion. Ja, och nu fick vi ju alltså reda på vad männen heter som är begravda, eller som är nedlagda i kistorna här. Och i den sista med det citatet som hör samman med den här kistan ligger alltså Rapscallion begravd. Så vi tar en ytterligare titt på kistan här. Och ja, som synes så är det ju bara aska här. Det är ju dock ingen kartbit vad man kan se, och om han hade kartbiten på sig när han dog, för han dog ju i en brand, och ja, det blev nog inte mycket mer än aska kvar av honom. Så om han hade kartbiten på sig när han brann upp så att säga, så är det ju inte bara Rapscallion som är aska, även kartbiten måste ju vara det. Hur ska man få tag på kartbiten då, kan man ju fundera över. Det finns ju en kvinna här på Scab Island som har lite som expertis, kan man väl säga, att kanske väcka det döda till liv. Så vi kan ju faktiskt gå till henne. Först så måste vi dock göra en sak. Ser nu. Ja. Vi kan ju faktiskt kika lite närmare på askan. Ooh, looks like human ashes. Och ja, det gjorde vi ju förut, och vi fick inte mer klarhet i hur man ska få liv i Rapscallion. Men vad vi kan göra, det är att ta en handfull aska. Silty. Silty. Okej, okay. Och nej, det är väl kanske lite synd att lämna kistan öppen. Så jag tycker faktiskt att vi stänger den, för det, vi har ju ändå skändat Rapscallion tillräckligt med att ta en handfull av hans aska. Vi kan ju titta på den. Silty. Och ja, jag vet inte vad silty innebär faktiskt. Men askan är silty hur som helst då tydligen. Ja, nu ska vi ta oss till voodoo-kvinnan då. För att se om hon på något sätt kan få liv i askan. Och ja, voodoo-kvinnan är ju bra på voodoo, och det finns ju en del skräckfilmer där voodoo används för att väcka de döda till liv, så det borde ju fungera även i ett spel, kan man ju tycka. Här finns det en hel del böcker och burkar. Ja, det kanske är någonting där som kan komma till användning sen. Back again, Mr. Threepwood. Jajamän, vi får prata lite med honom, med henne. Dock så är det väl ingenting direkt man kan prata med henne om. Men vi kan väl ta det här alternativet. About that voodoo doll? Yes,
It worked pretty well, didn't it? I still have the touch. Ja, men vi kan inte prata med han om askan. So be it. Så vad gör vi då? Då får vi kolla lite på vad hon har för burkar här. They're unlabeled. Ja, det är ju inte lätt att ta reda på vad som finns i burkarna om det inte är någon etikett på dem. Men här finns det dock etiketter på de här burkarna. Och där har vi en burk som heter Ash to Life. Och ja, det är ju precis det som vi är ute efter. Så vi ser om vi kan ta Ash den. To Life, the uncremating cream. Uncremating cream. Ja, det låter väldigt lovande. Hey, that's just a display model. I've got the real stuff back here. That's one of my most powerful potions. Brings the dead back to life. Utomordentligt bra. I'll take it. I could do lots of cool stuff with that. That doesn't sound quite proper. Och nej, det låter ju faktiskt inte helt korrekt om man säger så att göra det. Men vi är så illa tvungna. I was just looking at it. Can I go now? Nej, det alternativet väljer vi väl inte. Jag tycker att vi väljer det alternativet. I can do lots of cool stuff with that. There are some complications. Mm-hmm. It only works on ashes and the resurrection is only temporary. Plus, you need to bring me a sample of the subject's ashes before I can mix you up a batch. Vilken tur att ni har med oss Saskia då. Right here. Bring them to me. Now, there's only one small problem. I forgot the recipe. What? It's been a long time. I don't have that cookbook anymore. I've got a book of voodoo recipes. Good. Vilken tur att vi har en kokbok då. 13. Good. That's just what I thought when I whipped up this experimental batch. Ja, så hon har redan gjort en sån formel då. Och ja, det gick ju väldigt smidigt eftersom vi hade allt som vi behövde i inventariet. Om vi inte hade haft det så hade vi varit tvungna att ta oss tillbaka till kyrkogården. För att ta en handfull aska med oss. Och vi hade även varit tvungna att ta oss till Fat Island och biblioteket för att låna den här boken, The Joy of Hex. The Joy of Hex. I think it's meant for advanced voodoo practitioners. The writing's way too technical for me. Ja, och Guybrush har ju ingen kunskap om det som står skrivet i boken. Men det har ju däremot The Voodoo Lady, som tur är. Så nu har vi ju alltså fått tag på Ash to Life. Ash to Life, the uncremating cream, now in a convenient powder. Det ser ut som ett saltkarn eller en sån här pepparkvarn eller något. Så det är nog bara att salta lite på askan då alltså. För att väcka liv i den. Så vi tar oss ju alltså då tillbaka till kyrkogården. Ja, då har vi återvänt här till kyrkogården. Och
då så ska vi ta oss ner till kryptan här för att väcka liv i Rapscallion. Men det är väl faktiskt någonting som får vänta till nästa del. För det börjar bli dags att avsluta den här delen här. Så fram tills nästa del ska du ha tack för att du har tittat.